Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Carmen och bakom kameran har vi Lisa också. Hello. Hello. Och det vi ska göra idag är att unboxa den här Xbox Series X. Och det kan vara så att vi fuskar lite grann. För att vi fick hem den igår. Men då är det lite så här, det var lite för sent, det var lite för mörkt för att kunna filma den här videon som vi tänkte göra idag. Så vi unboxade den i förväg och spelade igår kväll. Men nu har vi stoppat i den lådan igen så att vi kan unboxa den tillsammans med er. Så det är det vi ska göra nu, det är därför lådan kanske ser lite konstigt och sådär. Xbox Series X i alla fall, det har ju släppts en Xbox Series S också. Som är en lite så här lite billigare variant. Och kolla, så här ser det ungefär ut när man öppnar lådan, fast mycket snyggare egentligen. Så det här, Power Your Dream, så det är det vi ska göra nu. Alltså det här, alltså jag vet inte vad ni där hemma tycker, men jag tycker den här konsolen är sjukt snygg. Vad tycker Lisa? Jag tycker den är fantastiskt snygg. Fantastiskt snygg till och med, ja ni ser, det är helt otroligt. Då är frågan om vi ska gå på godsakerna först, eller om vi tar, nej vi tar det lite tråkigare först. Här i kommer kablar, lite sådana här jävla manualer och skit. Och handkontrollen då, såklart. Och kablarna har vi redan kopplat i här. Jag tänkte det var onödigt att koppla ur dem. Men så vi kollar den här. Kolla den här. Den här är ju faktiskt helt fantastisk, om ni frågar mig. Det här är alltså den nya handkontrollen till Xbox Series X och Xbox Series S då. Och ni kanske lägger märke till att det ser typ ut som en Xbox One-kontroll. Och det är, alltså, den är ju redan skitbra. Så man behöver inte ändra på den så mycket. Den är lite mindre. Den har en så här så, som räfflingar här bak. Den är lite räfflad så att man får bättre grepp. Och det bästa här är att det är en ny knapp här. Så att du kan ta bilder i... du kan ta bilder när du spelar helt enkelt och filma. Så kan du dela direkt på konsolen och sådär. Det är ju skitnice tycker jag. Det är ju verkligen ett plus. Så den här handkontrollen är jätteskön, den är, alltså, ja, den är skitbra helt enkelt. Men nu tycker jag vi ska kolla på det här Xboxet då, Power Your Dreams. Alltså den här är ju fantastiskt vacker. Kolla på det här bara, kolla på det här. Nu är allt på min säng svart. Ja, så man ser ingenting. Nej. Nej men det, den är jättefin ändå. Ja. Kolla det här alltså. Nu så. Hur vackert par är inte det här? Alltså det är vi ju som gjorda för varandra. Lisa, du kan, du kan gå hem Lisa. Alltså jag tycker alltså den är så jävla enkel och folk säger att det ser ut som ett kylskåp och vem gillar inte mat liksom, så det är skitnice. Det är liksom skivläsare här, startknapp, USB-port, där vet jag inte riktigt vad det är för knapp. Ja, det vet jag inte vad det är för någonting. Och sen här bak har vi lite USB-portar, nätverksport, ström, bildkabel och extern hårddiskport också. Så om du vill ha mer utrymme helt enkelt. Jag tycker den här är riktigt, riktigt snygg. Och man kan ha den stå så här eller så kan man ha den stå så här om man vill. Här har vi min Amazonas sköld. Titta. Vad fint, det ser ut som att någon har tagit en tugga där. Det är nog kurven. Så nu kanske ni undrar så här, hur kopplar man egentligen in den här? Är det svårt? Är det som en dator att man måste ha 700 års erfarenhet? Nej, det är superenkelt. Som ni ser så har vi två kablar här. Det är strömkabel och det är bildkabel. Och båda de kablarna följer med när man köper konsolen, såklart. Och då ser vi här bak. Här har vi ström, här har vi bild. Nu är det bara att koppla i dem så här. Om jag lyckas. Det gäller att sätta den åt rätt håll också. Så där, nu är det klart. Det tog ju bara några sekunder. Akta Amazonas-skölden. Jaha, jag tänkte bara göra Xboxet. Jaha, okej, okay, ja. Nu står den här redo. Redo att starta och den står här och är vacker alltså. Otroligt vacker. Jag instämmer. Ja. Ska vi starta och testa? Ja. Det gör vi. Vad filmar du egentligen? Andra saker. Jag tror jag ska byta kameraman. Nej! Och vad säger ni? Ska vi försöka starta den här konsolen nu då? Nu håller jag handkontrollen här. Håller in knappen här. Superenkelt. Och då kommer den starta där. Det är, alltså, det är helt otroligt hur lång tekniken har gått. Alltså det är helt fantastiskt. Och så kommer den starta här nu. Skynda, starta. Alltså hör ni det där eller? Nu är det ju kanske inte lika coolt för er på YouTube som det gör för mig men...
Det är riktigt coolt i alla fall. Och så här ser det ut när man kommer in på Xbox. Det ser ungefär ut som på Xbox One, vilket är bra tycker jag, för på Xbox One funkar det skitbra. Så varför ska det inte funka på den nya konsolen? Och jag tänker att vi nu ska starta Assassin's Creed Valhalla och kolla lite hur det ser ut också. Alltså kolla hur det här ser ut. Alltså bara starta spelet så är skitöverdrivet tycker jag. Och nu ska vi se om det startar snabbt. Ja, det gör det. För det är en sån här grej med nya Xbox är att laddningstiderna ska vara väldigt korta. Och nu är det mest du som har spelat på den här än så länge. Men vad skulle du säga, verkar det vara korta laddningstider? Ja, det går ju jättesnabbt. Ja, det gör det. Ja. Spelet startar ju väldigt snabbt i alla fall. Så vi får se hur snabbt vi kommer in i själva spelet. The game saves data and automatically. Ingen bryr sig. Vad säger du? Okej, nu är vi redan inne i spelet här. Och då får man ju räkna med att det var de här intro-grejerna, vad säger man? När developers vill skryta om att de har gjort spelet liksom. Det kan man ju förstå, men det där kan vi ta later. Och så klickar jag continue här. Nu ska vi till ryggafylke. Och förresten, har ni inte kollat på gårdagens video så finns den i ett kort här någonstans förhoppningsvis. När jag spelade Assassin's Creed Valhalla och körde på prologen och så här, typ 45 minuter lång video, så den får ni jättegärna kolla in. Och nu är vi alltså redan inne i spelet, alltså, och jag vet inte om det syns så bra i kameran, men det ser sjukt snyggt ut. Jag tycker det syns bra. Ja, det är bra. Du kan ju, ja precis, du kan ju filma så också. Nu är det ju så att jag har ju valt manliga Eivor och Henke, tänkte jag säga, Kurven valde kvinnliga Eivor. Ja, det stämmer bra. Och alltså, kolla, det ser så sjukt snyggt ut och det här är ändå inte så här. TV vi använder är inte så här den perfekta, den bästa TV:n för det här Xboxet egentligen. Men det ser ändå sjukt bra ut. Det är liksom, det ska vara 4K-upplösning, det är 60 fps. Allt sånt där nerd-talk som kanske inte alla förstår. Men jag förstår, och jag blir glad. Jag blir glad och jag förstår inte. Nej, precis, du ser. Titta, de här dörrarna öppnar jag. Jag tänkte att vi skulle hitta någon och slå igen, men det kanske inte finns några sådana. Alltså jag har ju slagit ihjäl alla nu så... Ja okej, okay, då är det synd. Ja. Men alltså, så det här spelet kommer ju fungera till Xbox One också. Men det är ju liksom så här. Det är ju optimalt på Xbox Series X och Xbox Series S. Jag tycker, alltså det här är ju fantastiskt. Det här är ju bara ett spel. Det finns ju, alltså så här. Lirade du Forza Horizon 4 som jag också gör? Jag för sig på dator, men om du lirade det till exempel, lirade på Xbox One, ja, men då kan du bara köpa ett Series X bara. Men ja, då kan du köpa ett Series X, fortsätta på samma spel fast i nästa liksom enhanced variant, vad ska jag säga. För då kommer du få 4K, du kommer få högre FPS och sådana saker på samma spel. Det är ju helt galet tycker jag. Kan jag få skryta lite mer också att jag pluggar ju historia på universitetet och har ju studerat den här tiden för ungefär 3 månader sedan. Ja, det är faktiskt i Norden. Så för, alltså det här är ju, jag är ju som ett barn på julafton när jag kör ja, alltså, här. Alltså så här, jag känner också så här, oavsett om ni är intresserade av historia eller inte, så alla måste ju gilla vikingar. Ja, det är väl så. Så alltså, har ni inte testat det här spelet, alltså gör det för tusan. Alltså jag har spelat typ 3 timmar och det är sjukt bra än så länge. Alltså det är helt fantastiskt. Bara miljön liksom. Herre. Ja, ja, kolla. Alltså det... Nu vart det AC-video istället. Ja, faktiskt. Ja, det är så vackert. Varför får jag inte flyga runt för? Ja, skitsamma. Så man kan ju ta kort på handkontrollen, vilket jag missbrukar en aning. Ja, på den här knappen, ja. Ska vi testa den funktionen kanske? Ja, det tycker jag. Så om vi ställer oss lite snyggt så här typ bara. Ställer oss så här. Och så kan man bara... Ja, det var inte svårare än så. Och om jag dessutom skulle istället hålla in knappen, då kommer det bli en liten video, om jag fattar rätt. Förbered ditt klipp. Spelklipp inspelat. Men jag vet inte om den spelar in det som precis har hänt eller hur det där funkar. Det borde ju vara så att den spelar in det som har hänt precis. Ja, det gör den. Så den spelar in ett visst... Ja, för det här gjorde vi precis innan. Så om ni gör något så här skitcoolt i spelet som ni vill visa någon kompis efterhand, då kan ni bara hålla in den här knappen så får ni det på video direkt så där snabbt också. Det är helt otroligt. Mm. Och då kommer jag dessutom kunna dela klippet så jag kan lägga ut det på Facebook eller vad jag nu vill, YouTube eller vad som helst liksom. Det är ju faktiskt, alltså, jag säger,
ganska nischad funktion, men som jag ändå tror kommer vara väldigt uppskattad över alltså Xbox-communityt. Nej, hörni, alltså den här nya Xbox Series X är, alltså av en kort intryck, jag har inte använt den mycket alls, men jag tycker att den är helt fantastisk av det lilla jag har använt den. Och jag är helt övertygad om att Series S också kommer vara bra. Det är lite så här billigare variant, men jag är helt övertygad om att den också kommer vara riktigt, riktigt bra. Det hade varit skitkul att testa den någon gång också. Vi får se om man kanske lyckas göra det någon gång. Det hade varit skitkul. Men så, om ni är konsolspelare, eller om ni inte ens är det, så skulle jag verkligen rekommendera den här konsolen. Den är sjukt snygg. Den är riktigt bra. Det är inte fruktansvärt högt pris på den heller. Alltså nu kommer jag inte ihåg exakt vad den gick på, men det var strax över 5000 tror jag. 5,3, 5,4 någonting sånt där. Jag kan skriva i text där efterhand annars om jag var helt fel ute. Men den är i alla fall riktigt, riktigt bra. Det är 1 terabyte hårddisk, det är SSD, det är 4K upp till 120 fps. Allt det där nördiga som kanske vissa av er inte förstår, men det är bra grejer helt enkelt. Kan vi sammanfatta det som, det är riktigt bra grejer. Jag tror att så här, att spela Assassin's Creed Valhalla på den här konsolen är liksom det absolut bästa sättet att starta nästa generations konsoler på. Jag skulle i alla fall starkt rekommendera den här nya konsolen, antingen Xbox Series X eller Xbox Series S beroende på hur den budget ser ut och sådär. En viktig grej dock är ju att Series S, den mindre varianten, har ingen skivläsare, det har den här. Så om du är en sån som gillar att ha spel på skiva, då är det den här som är att rekommendera, för den andra har ingen skivläsare alls. Det är en ganska viktig detalj. Men hörni, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna dra en kommentar och skriva om vilken konsol ni ska köpa. Är det Series S, är det Series X eller är det PlayStation 5 till och med kanske? Den är säkert också jättebra, jag har inte testat den. Den har inte släppts än. Men hörni, ni får det skitbra. Ni får komma ihåg att prenumerera på kanalen. Ni får komma ihåg att lämna tummen upp. Och så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött nu! Hej då! Tja då! Tja då!